Okej. Okay. Mm. Rudolf med röda mulen hette en helt vanlig räv som blivit kall och mulen. Därav kom dess röda skäv. Och Rudolf fick alltid höra, säg han har sitt dimljus på, att han blev led åt detta, det är en sak man kan förstå. Men en mörk julaftonskväll, tomtefar han sa, vill du inte Rudolf säg med din mule lysa mig? Allsen den dagen regnen tomtens egen släde drar, Rudolf med röda mulen han lyser väg för tomtefar. Kom igen, ja! Oh! Oh ja! Titta, där kommer tomtefar flygande med sina renar. Oj! Yeah! Mm. Men en mörk julaftonskväll, tomtefar han sa, vill du inte Rudolf säg med din mule lysa mig? Allsen den dagen regnen tomtens egen släde drar, Rudolf med röda mulen han lyser väg för tomtefar. Rudolf med röda mulen han lyser väg för vem? Jo, han lyser väg för vem? Han lyser väg för tomtefar. Yeah! God jul! Och nu, mina vänner, har ni också chans att titta på det här eller det här på Vornårs YouTube-kanal. Fräckt, va?